Så jag bara i panik ropade liksom, nej, stopp, Poppy. Precis samtidigt som hon gick rakt in i elstängslet. Och ja, du kan ju tänka dig vad som hände och vad hon lärde sig. För hon fick ju jordens smäll av elstängslet. Och vänder sig om och tittar på mig som, vad i hela friden gjorde du?